Hälsan igen. Jag heter Timmy Karl Pettersson. Det är också lite samma. Men nu ska jag köra på gång här lite vidare i låten. Det här är inte sista låten. Nej, det ska jag vara med ändå mer låt till. Ja, därför. För att jag har, eller därför jag har ny lista av i år, så. Ja, men det här ska jag inte missa, nej. Det ska sista är 41 låt istället, ja. Först den är 40, sen med 41, sen slut. Ja, det är jättebra, ja. Sen är det slut, sen ska jag spara det, så. Mm. Nu blir det Disney-filmer 40 nu, ja. Låten heter Skönheter och Orkuliet, det också. Men artisten heter Meta Villander, just det, ja. Men allt det funkar i det planen, min musikvideos, det också. Men om ni kan eller gillar min musikvideo, så ni kan gå in på min YouTube-appen och allt möjligt där. Prenumerera och sökning Timmys egen vlogg. Timmys vlogg. Egen vlogg är det sjuka under 20 också. Ja. Beskrivning är gör min nya egna YouTube-kanaler 2023 inför 2024. Så det är också med. Ja. Ja. Men bara så. Ja. Sen kommer jag i röstmemo sen. Jag kommer. Röstmemon. Jag vill olika låtar jag istället. Ja. Det är bra. Just när man det här i dans kul till mig. Nej. Det är bara jag och olika låter jag istället. Ja, det är jättebra för mig. Ja. Jo, bara så. Det är bara så jag kan säga. Ja. Ja. Jag tycker att jag spelar upp det här nu. Ja. Men så mycket mer än
Good night. Good.